Vad är det här för något? Det är kaffebönor. Det är bra för att det är bönesöndag. Hej och välkomna till söndagsgudstjänst. Idag firar vi bönesöndag. Idag har vi några musiker. Vi har Henning Lindqvist och Siddharta Broms. Henning ska spela fiol och Siddharta ska spela piano. Tillsammans och du, Gud, är här. Du är nära som luften vi andas. Du ser och hjälper, du tröstar och förstår. Nu ber vi tillsammans överlåtelsebönen. Gud, allt jag gjort och allt jag tänker lägger jag i dina händer. Allt stort och allt smått, allt ont och allt gott. Ta hand om det, Gud. Amen. Äran, äran tillhör Gud, vår skapare,
frälsare, hjälpare. Du som håller universum i din hand, som har skapat jord och himmel, hav och land. Vi sjunger gloria, gloria, gloria. Där han är din, gloria, gloria, gloria. Där han är din. Du som led dig på vår jord och blev vår vän. Låg på torset men vi blev och lev igen. Vi sjunger gloria, gloria. Jesus gav dem en liknelse för att lära dem att alltid be och inte ge upp. I en stad fanns det en domare som varken fruktade Gud eller brydde sig om människor. I samma stad fanns en änka och hon kom gång på gång till honom och sade: låt mig få ut av min motpart vad jag har rätt till. Till en början ville han inte, men sedan tänkte han: inte för att jag fruktar Gud eller bryr mig om människor, men så besvärlig som den där änkan är ska jag låta henne få ut vad hon har rätt till. Annars pinar hon livet ur mig med sitt springande. Och Herren sade: där hör ni vad en orättfärdig domare säger. Skulle då inte Gud låta sina utvalda få sin rätt när de ropar till honom dag och natt? Skulle han låta dem vänta? Jag säger er, han ska snart nog låta dem få sin rätt. Men människosonen, ska han finna någon tro här på jorden när han kommer? I den här bibeltexten som vi nyss lyssnade från evangelisten Lukas, så står det att Jesus berättade en liknelse. Och Jesus, han berättade såna här liknelser för att vi ska förstå någonting viktigt. Ofta var det en viktig poäng som Jesus ville berätta om med sin liknelse. Och ofta så lyfter han fram den där poängen i slutet av liknelsen. Eller så får vi själva klura ut vad Jesus ville säga. Vad var det som var viktigt med den här liknelsen? Men idag, som vi alldeles nyss lyssnade till, så får vi höra hur evangelisten som berättar om det här berättar poängen med liknelsen innan ens Jesus har hunnit börja. Så här stod det: Jesus gav dem en liknelse för att lära dem att alltid be och inte ge upp. Och sen får vi höra liknelsen. Och då berättar Jesus om en kvinna, om en änka som känner sig orättvist behandlad. Och som envist gång på gång söker upp en domare för att rättvisa ska skipas. Men den här domaren verkar ganska ointresserad av att hjälpa den här kvinnan. Men kvinnan, hon ger inte upp. Hon ger inte upp i första taget.
Och domaren, han gör klart att, att han varken låter Guds vilja eller människors önskemål påverka honom. Men den här änkan som gång på gång kommer till honom gör att han, domaren, ger upp. Han förstår att han måste låta den här änkan få sin sak prövad. Han måste engagera sig. Och så att hon faktiskt, hon har ju rätt i det, att rättvisa blir skipad. Det är helt avgörande i den här liknelsen som Jesus berättar. Det är att änkan inte ger upp. För Jesus, han gör en parallell. Om nu den här änkan lyckas nå fram med sin bön till en ointresserad domare, säger han, skulle då inte Gud låta sina utvalda få sin rätt när de ropar till honom dag och natt? Skulle han låta dem vänta? Knappast. Texten lär oss två viktiga saker om bön. Dels att be alltid och dels ge inte upp. Hörrni, för att be så behöver man inte vara på något speciellt ställe. Inte ens i kyrkan behöver man, man kan be var som helst. Man behöver inte ens knäppa händerna, man kan be ändå. Man behöver inte böja på huvudet. Det är massa saker man inte behöver göra. För bön är någonting annat. Bön är vårt hjärtats samtal med Gud. Och det kan ske på olika sätt. Vi behöver inte ens säga det högt. Det viktiga är att vi ber. Att allt det där vi bär på, att det får komma fram. Allt det som är från det djupast svåra, sorg och förtvivlan, till glädje och tacksamhet. Allt det kan vi få ta med i vår bön. Det viktiga med en bön är alltså inte hur vi gör med händerna, var vi är någonstans och så vidare. Utan det viktiga är att bönen är en bön till Gud. Bön är hjärtats samtal med Gud. Bönen hjälper oss att mogna och växa som människor och kristna. Och idag så vill Jesus lära oss en viktig sak om bön. Det är att inte ge upp. Vi ska vara envisa, säger Jesus. Som den där änkan som inte gav upp. Utan ständigt fortsatte att be. Trots att det kändes som motstånd. Det kändes som att ingen lyssnade. Man ska bara fortsätta. Och det är det Jesus vill lyfta fram. Precis som den här kvinnan i Jesu liknelse så vill också våran ärkebiskop Antje lära oss just det här att inte ge upp. Det gör hon i sin senaste bok. En bok som heter Otålig i hoppet. Och den har just precis kommit ut nu mitt i pandemin. Och då vill hon lära oss att aldrig ge upp. Så här skriver Antje. Hoppet gör vår längtan efter sanning, kärlek och rättvisa stark. Den som gläds i hoppet, även under pågående pandemi och samhällskris, har en särskild möjlighet att vara till tjänst för de som kämpar mot förtvivlan. Hoppet. Att inte ge upp. Det är det som Antje också påminner oss om. Dag Hammarskjöld, han som var FN:s generalsekreterare en gång, han bar också på det här hoppet. Och mitt i de kriser han fick möta så formulerade han en bön som finns med i hans bok Vägmärken. Den här bönen, det är ett slags vägmärke som vill hjälpa oss att hitta rätt i livet.
Jag tänkte att vi skulle be tillsammans med Dag Hammarskjölds ord. Förbarma dig över oss. Förbarma dig över vår strävan att vi inför dig i kärlek och tro, rättfärdighet och ödmjukhet må följa dig. I självtukt och trohet och mod att möta dig i stillhet. Giv oss ett rent sinne att vi må se dig. Ett ödmjukt sinne att vi må höra dig. Ett kärlekens sinne att vi må tjäna dig. Ett trons sinne att vi må leva dig. Du som jag ej känner men tillhör. Du som jag ej förstår men som vikt mig åt mitt öde. Du. Nu får vi stå upp och stämma in i kyrkans bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Då får vi tillsammans be vår förbön. Gud, du känner och älskar oss. Hjälp oss ta hand om varandra och bry oss om växter och djur. Låt oss alla små
och stora får vad de behöver. Mat, kläder och ett hem att bo i. Trösta alla som gråter. Hjälp sjuka, ensamma och rädda. Vi ber för oss själva, våra föräldrar, syskon och vänner. Låt det bli fred, rättvisa på jorden. Hjälp dem som bestämmer mest i vårt land och i världen. Och tänk på det som bestämmer minst. Tack Gud för att din kärlek räcker till alla. I Jesu namn. Amen. Gud som haver barnen kär, se till mig som liten är. Vart jag mig i världen vänder, står min lycka i Guds händer. Lyckan kommer, lyckan går. Du förbliver Fader vår. Amen. Ta emot välsignelsen. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.